Ja, det var ju rätt sjukt att vi faktiskt fick rep och en vass kniv. Det var de två verktygen vi behöver för att göra upp eld med pinnar. Ryker! Bra, Forska. Forska, fokusera här då. Okay. Så jag provar med ganska mycket skeptis. 20% chans att lyckas. Oskar! Kom igen, Oskar! Vem är Anton, Oskar? Kom igen! Jag tror vi har. Wow, vänta, du vet. Att Oskar tar på sig ansvaret och får upp en eld, det är helt sjukt. Halleluja! Vi har inget tändstål, inget liksom tjockbottade glasögon. Det är historiskt. Alltså, vilket jävla lag vi är, what the fuck? Jag känner att det här laget är ämnade för stordom, verkligen. Oskar, jävla kämpe! Som det ser ut just nu så är laget beroende av mig för att göra upp eld. Haha, vad grej! Fan vad nice. Halleluja!